Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter, och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till The Escapist 2 med... Ja, välkomna ska ni vara tillbaka till Mattinsight-fängelset. Fängelset där om man hamnar på fel sjukhus, ja då är du död flera gånger om och sen så får du åka till isoleringsställen. De är väldigt hårda i det här fängelset, ska ni veta. Och vi är bara, det är bara vi tre. Ja, det här, alla andra är fast där nere och kommer inte ut. Så vi har Sam här som kan hjälpa oss att fly om han säljer något någon endaste gång. För jag har samlat ihop 85 guld nu på att göra uppdrag åt alla de som är... Åh jävlar, det är fan ganska bra nu. Ja, men du, han säljer ju ingenting. Sam, nej, du är fan inte bra till någonting. Vad i helvete? Här finns en snubbe som blir skjuten i huvudet här. Ja, men det är ju någon mer här. Men varför var inte den på roll call för? Ja, jag hörde det också. Jag har sett hans mission. Okej, men just, han hade ingenting att sälja. Jag har ju liksom som uppdrag att jag ska slå ner en av dem som är nere i sjukhuset. Våran plan var ju att först var det att slå ner vakter så vi kunde få en röd nyckel. Men de är ju, går ju i grupp hela tiden. Mm. Och det är så stora ytor som de kan se jättelångt. Ja, och sen så hade vi också en plan att vi skulle gräva oss ut. Så vi har ju börjat här, vi har ett hål, det vi gjorde i förra avsnittet. Men vi har inte kommit så mycket längre än det här hålet. Nej, men de har inte hittat hålet än. Nej, för att vi har gömt det så bra, jag har ställt en desk i vägen. Oh, en flimsig pickaxe där i. Åh, gött, okej. Ja, det kommer en vakt, Okej, vänta då. Don't mind me, jag springer bara runt med en pickaxe i handen. Så, nails, vad fan ska jag med det här till? Ja, don't mind me heller, jag står bara och väntar tills du går iväg så jag kan plocka desken. Men jag började gräva lite med, inte med pickaxen, men jag hittade en screwdriver också. Fast först vill jag nog testa en sak bara här. Kan jag använda screwdriver? Det går! Haha, vi kan fly! Fan vad gött! Ja men hur lång tid tar det då? Så, jag hoppas att det räcker hela vägen nu. 50% på den där och 40% på min screwdriver. Och nu kommer vi ner. Jag har två stycken vent covers. Vänta lite. Kom upp här igen om du kan. Nej, det kan du kanske inte. La du vent covers där nere? Nej, la dem där uppe. Jag ska bara kolla vart man kommer någonstans i ventilationen här. Nej, man kommer bara till alla andra ställen. Vi behöver inte ens ta bilen, jag kan bara gå ut. Ja, vi kan gå. Vad vill du ta då? Vill du gå out in style? Eller vill du åka bil? Då får du välja här. Ja, du. Ja, vi kan ju ta bilen. Vi tar bilen. Okej, då escapar vi. Ja. Yeah! Okej, tack så mycket. Vad var det? Jakob och Erik hette de, eller hur? Ja, för att det var A så skulle man fly. Hej! Nu är det ju så som sagt att det förra avsnittet som ni såg, inte det här avsnittet utan förra avsnittet, avsnitt 23 eller vad det var. Det har inte kommit ut än där vi säger att ni ska få göra banor till oss. Så nu har det var bara den banan som fanns som var till mig och Marcus. Så därför kör vi några andra på Steam Workshopen så länge. Tills det kommer några banor av er, om det nu gör det. Så nu kör vi The Labyrinth. Vi kan ha tagit vatten över huvudet här. Hur fan kommer man till rollercall? Ja, det är ju som en jävla labyrint här som sagt. Så att jag vet inte hur vi ska ta oss ut härifrån. Jag hittar ju för fan inte vägen ut, alltså till där man äter frukost ens. Men vad fan, det här var ju ingen... Jag hittar inte! Okej, så att jag tar ett beslut här och säger att vi skiter i det här fängelset. Och så kör vi Alcatraz, det som jag ville från första början istället. Okej, så ändrade planer. Det där labyrinten var lite för labyrintig för min smak. Så nu kör vi ett lite mysigare fängelse istället som går vid namnet Alcatraz. Ni kanske har hört talas om det som det världens mysigaste fängelse. Alltså, när man gick in i labyrintfängelset, då var det som att bara wow. Fan, det här är ju en labyrint och jag är inte bra på labyrinter. Det trodde jag ju aldrig när jag läste att det hette labyrint liksom. Så att det blev lite överväldigande. Men Alcatraz så bra ut. Så jag tror att vi kan klara den. Och det känns lite mer strukturerat det här än labyrinten. Labyrinten var så himla... Ja, man visste inte riktigt var man skulle gå. Det kändes som att man var i en labyrint liksom. Ja, steker korv och hamburgare.
Nej men alltså det måste finnas någon båt eller någonting. Man måste kunna simma härifrån eller vad som helst. Så jag tycker vi kollar alla ytterkanter eftersom att Alcatraz är ju en ö. Ja, men har inte du hört hur de rymde på riktigt? Ja, jo, de sa, nu drar vi till vakterna och vakterna bara, ja vi kan inte stoppa er. Här har de massa John Guillou-böcker, förstår du? Ja, hos mig hade de typ 4 stycken, alla delar. Vad i helvete? Del 1, del 2, del 3 och del 3,5. Om jag får blacksmith-jobbet, då kan jag få hur många plates som jag vill. Då kan jag göra spadar hur lätt som helst. Och då kan vi... Då kan vi gräva oss ut här nere vid jobbtime-stället. Rätt så lätt. Men vad är det jag behöver för att bli blacksmith då? Det är frågan. Jag måste vara 80 smart och 50 stark. Jag ska bli den smartaste. Jag ska läsa John Guillou 1, 2, 3, 3,5. Men inte 4 för den är dålig. Är 4 dålig? Varför var den jag läste precis? Ja, det... Nej. Fick inte till sina karaktärer där riktigt. Jag försökte introducera någon annan karaktär än John Guillou-karaktären. Och då tappade mig lite där. Det ska bara handla om John Guillou. Det ska vara 100 000 ord och som bara är John Guillou. Annars är det ingen John Guillou-bok. Det ska bara stå John Guillou överallt. John Guillou. John Guillou, John Guillou, John Guillou, Guillou. John Guillou, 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 Guillou. John Guillou, John Guillou. Hur mycket intellekt sa jag att jag var tvungen att ha? 80. Ingen aning. Du lyssnar aldrig på mig. Nej. Åh, Marcus, hur fan ska det här funka om vi inte lyssnar på varandra? Vad sa du? Fan. Nej, jag tänkte säga till dig. You took my joke. Det här lilla rummet här inne. Ja. Här kan vi bara gräva oss ut sen. Ja, det fanns han. Om vi gör spada liksom så bara... Då kan vi gräva oss men ut. Men vänta, om vi kollar underground... Ja, det är ingenting underground. Nej. Så där tror jag är våran best shot liksom. Om jag blir blacksmith, då kan jag få... som sagt, hur många sådana plates som helst. Och du är ju timberjobbet, eller hur? Mm. Då har ju du hur mycket timmer som helst. Så vi kan få oändligt med spadar. Bara vi har tillräckligt med... Ja, vi kan få oändligt med spadar om vi har oändligt med tejp. Helt enkelt. Okej, men jag tror jag redan har tejp också. Ja, jag har 2 tejprullar tror jag. Men jag måste läsa lite, som sagt. Det blir lite smärta. Read to be smart. To know things. To know all the John Guillou things. John Guillou är bra. Det ser ut att finnas också vad heter det? En helikopter uttaget. Va? Du skojar med min doja. Nej, om du kollar längst upp på kartan så är det liksom ett rum, precis som det brukar vara när det är en helikopter. Där måste vi kolla. Okej, visa mig vägen till helikoptern. Okej, gå upp här. Alltså, kommer gå upp här. Dubbeldörrar är det också. Ja. Och det ser ut att vara någonting inte... där, ja. Har du fortfarande inte fått ett jobb? Nej, för att man behövde 80 intellekt. Så man måste ju läsa för fan 500 miljarder John Guillou-böcker. För man blir inte så smart av en John Guillou-bok. Därför måste man läsa så jävla många. Jag lovar att det är någon som har tagit mitt jobb nu. Ja, det hade ingen. Nu är jag en blacksmith. Så då kan vi göra basser utav spadar, hörde du, Bow Ripper. Fan vad gött. Alltså jag hatar att pilen visar att jag ska gå dit jag inte ska gå, när jag vill gå dit jag vill gå och inte dit jag inte ska gå. Så när jag har 1000 pinnar. Och jag har 6 stycken sheet of metal. Vi kan börja gräva nu, ska vi se om vi kommer ut. Ja, fan vi gör det. Kom här. Springer upp här, springer in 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 här. Ja, vad finns ens det här rummet? Jag vet inte. Jag gräver nu. 90%. På det. Ja, det kommer ta mycket på den här spaden alltså. Tur att vi kan göra oändligt. Hade vi många spadar eller? Va? Hade vi många spadar? Nej. Jag har bara den här just nu. Nu too tired. Ja, inte mig. Ja, visst. Dinner time nu. Då uppgraderar jag spaden lite till. Så får vi en ännu bättre spade. Just det, och blir den helt uppgraderad då till 100% ifall den är tagen lite redan från början? Jag vet faktiskt inte. Oh shit. Nej, jag måste hämta mer såna ju. Kan jag komma in i mitt jobb nu? Jag hoppas verkligen jag kan komma in i mitt jobb nu, fast inte är min jobbtid. Hör du, kolla mitt jobb. Jag har tagit efter dig här.
Jävlar, ja det. Du har bara jobbat. Yes, den blev 100% nu. Jag har en gyllene spade. Nu kommer vi ner i marken. Yes, går ner. Gräver lite där. Fattar man vad man är, känner sig. Ja. Det finns liksom ingenting åt alla håll. Men vad händer om vi kommer ut då? Så det är ju fortfarande vatten. Ja, men jag menar, tror du inte vi kan simma? Jag är too tired. Kommer du hit och och spadar? Så går jag upp och gör en ny spade. Lalala, jag ska gå och spada. Vi går i pass liksom så här skiftar. Ja, jag blir för trött direkt. Vänta, hur långt har vi kommit nu? Vi ska adda en bort med det här. Jag börjar tugga. Ja, visst. Sen upp. Okej, okay, ja men då är det mitt pass nu då. Fan, har du lagt lite soil där? Det är inte så bra. Tänk om de hittar det. Då kommer de hitta vårat hål. Fast i och för sig, om de går in här så vore det konstigt om de inte såg vårat hål. Okej, okay, jag har grävt upp det nu. Så nu gräver jag upp. Gör det. Ja, jag ser att det börjar bli hål där. Ah. Nope, too tired. Ah. Du får ta mitt skift nu. Okej. Okay. Mitt skift. Ser du att det blir större hål eller? Ja. Roll call. Roll call. Ah, gräv upp här. Åh, nej, jag hann inte. Nej, var du behövde en rest. Ah, okej, okay, vi får gå dit snabbt och sen springer det bara igen. Ja. Går dit med våra spadar och bara, hej, hej. Vi håller inte på med någonting. Fyra kvar. Så. Det ser inte ut som att vi kan fly här. Men vad fan? Vad fan då? So close. Var det med att vi skulle gräva ut till trädet där då? Nej, jag tror nog att det var meningen att vi inte skulle göra så här överhuvudtaget. Jag tror att vi måste få tag på en röd nyckel så att vi kan flyga. Men vi kan gräva oss under den röda dörren. Ja, men det är ju en röd dörr där uppe. Ska vi prova att gräva oss ut för den röda dörren där också? Se vart det tar oss. Ja, jag tycker det. För att det måste finnas någonting vettigt där. Jag går och gräver. Ja, du ser vad jag har fortsatt gräva. Tar mig ut, tjuhut. Jag gräver mig ut. Ut ur fängslet. Wow. Och hugger sten och grus. Hugger grus. Jobba hårt. Aha, jag har jobbat så hårt. Aha, nu ska vi jobba hårdare. Aha, nu har vi jobbat så hårt. Gå ner i gruvan. Jag gör det lunchtime. Oh nej. Kom du upp nu? Jag är på utsidan. Och vad hittade du där? Absolut ingenting, eller hur? Du, jag tänker kolla. Ja, det är med jobb. Okej. Okay. Springer du ut nu? Ja, jag skulle bara kolla om det fanns någonting här. Fanns någonting? Nej, det fanns absolut ingenting här. Jag tror det är ganska obvious vad vi ska göra. Jag tror att du hade rätt tanke där med helikopetern. Så jag tror att vi får se till att slå ner någon och få en röd nyckel. Ta oss in med röda nyckeln och fly med en helikopeter som förhoppningsvis finns där uppe. Ja, jag tror att vi får försöka ta oss ut ur det här fängelset nästa gång, för nu börjar det bli lite ont om tid här. Vi går över tiden, hör du. Varkus Bone Ripper. Så att vi får se om vi får tag i några nyckel i nästa avsnitt. För det var tyvärr all tid som vi hade för Escapist 2 idag. Om ni vill göra ett fängelse till oss som vi kommer spela i framtida avsnitt, så gör gärna det. Döpt ett någonting med Matthew Boom eller Stamsite, så hittar vi det. Om ni gillar Escapist 2 med mig och glöm nog inte som vanligt att slå på den här lilla knappen, prenumerera om du inte redan gjort det, så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då! Jag körde en liten twist på Bone Ripper.